Står här med Erik Hanses direkt efter matchen mot Växjö. Vad säger du om matchen? Sätter du målvaktssynpunkt? Det var en skön match att stå, tycker jag. Jag fick en hel del skott ifrån mina vinklar som jag har tränat på. Så det kändes jäkligt bra. Du har ju stått väldigt mycket på sidan den här säsongen. Hur gör man för att hålla sig i trim och vara redo när man hoppar in? Ja, man får tävla på träning och verkligen hålla i på träningen och ta med sig det in när man spelar sen. Så. Mm. På träningarna. Ja. Mm. Ja, det är ju en grym match idag. Vad säger du om fortsättningen här? Vi ska ner till Ljungby nu på onsdag. Ja, det blir jätteroligt faktiskt. Det blir spännande. Du kallas ju ibland för doktorn. Var kommer det ifrån? Doktorn. Jo, det kommer ifrån... Ja, i 20 förra året så var jag med Lasse, vår läkare, och körde en liten ramsa. Efter vi har vunnit matcher så... Då var jag doktorn också. Ja, ni är ju ganska lika så där till utseendet också, så ni passar bra ihop, tycker jag. Ja, tack. Men du, nu åker vi ner till Ljungby och så tar vi dem. Absolut. Härligt. Tack.